Yo, yo, what's up, pipelos? What's up, what's up? Nu ska vi se, köper ni karta kanske? Nu har vi Xmas. Och Mars har vi också då ju. Sen Xmas, Alien Planet, Arctic Cave. Den var rätt så jobbig att köra på. Nu ska vi se. Den ser väldigt svår ut. Forest. Den kostar 850 000. Damn. Har jag liksom knappt några cash kvar ju. Då köper vi den då. Unlock Forest. Ja, det gör vi. Och så kör vi med traktorn, va? Ja. Traktorn kör vi med. Då ska vi se. 1, 2, 3, go! 200 meter. Yay! Kom igen, traktorn. Visa var skåpet ska stå. Dang! Oj, det är svårt. Ah. Du fixar det här, traktorn. Kom igen. Fullt fart. Kom igen nu. Nej! What the hell? Jag klarade inte ens 200 meter. Vi ska säga nu. Men det är en ny rekord. Och det är 116 meter. Yippie! Med traktorn. På Forest. Se vad som händer sen. Kanske vi kör med Monster Trucken. Tack för denna gången. See you later, pipelos. Bye bye. Bye bye bye.